Det är alla utom Oliver. Ja, minus på en. Ska sätta minus 10 på alla så döda. Oh jävlar. Det ligger minus 10 sen. Ska vi hoppa direkt i hetluften eller? Ja, oh, nu ska vi se. Jag skulle vilja ta den. Oh jävlar. Ja. Ja, ja. Helikopter in sen då. Ja, exakt. Absolut. Gör en bobbe och hovra med helikoptern hela gamet och komma tvåa. Ja. Det är bra taktik. Ja, det var ingen som sköt på han heller. Det var ju den som var det sjuka. Och jävla alla och jag hoppade den typ. Ja, nu är det bara vi kvar. Ja, gött. Ja, vi dyker på den då. Kör vi. Ja, men stannar någon, stannar ni kvar i luften så går jag och tar ner och tar den. Ja, jag stannar. Så får vi den gjort snabbt som fan. De det är bara en minut sen rör sig ju cirkeln. Going this way, disregard last. Tar du första eller ska jag ta första? Ja. Jag kan ta första, jag är ändå. Ja. Är den uppe eller är den nere? Den ser den ut att vara väldigt mycket nere. Fan vad dåligt med grejer här var. Bort den sista. Snyggt. Loadout eller? Tycker jag. Tar du helikoptern Malle då? Jag tar helikoptern. Ja. Där ligger pengar på shoppen. Vad fan, det är du som har alla stålar. Jag vet inte fan vi hinner. Jo då. Jag ser rätt fort. Åh gött, jag har vilken precision också. Kan man landa här ens? Nej. Landa ute på parkering. Droppa pengarna, den är du ändå ovanför. Ja. Köper jag lådan. Jag droppar pengarna nu. Nej, det behövs fan inte, jag har. Ja, men pengarna ligger där nere. Ja. Jag har droppat pengarna, så ta dem gärna. Vänta med att slänga lådan, utan vi får fan flyga in först. Ja, flyga en bit. Ja, en bit eller vad. Åh jävlar, jag... Så, kör. Ska vi bara landa här? Här borta eller? Ja, kan vi göra. Där är ju våran loadout. Mm. Ja, vi kan väl landa där. Jag tror inte det var någon här någonstans. Ska vi ta loadouten här då? Ja, det kan vi. Fan, behöver vi skott? Ja, det är lite dåligt. En munition kunde vi ju köpt. Har vi stålat till det? Nej. Vi drar Helen vidare. Ja, det gör vi. Jag skulle kunna gå till måste ju ha ammo bara. Nej, ingenting. Jag tar gärna sniper ammo om du inte behöver. Ja, 16 här. Tack. 24 där. Tack. Jag springer upp. Ja, jag drar med Emma Lora. Jag kan kolla hur många loadouts det är där. Jag har nu AV på mig, vi ska dra av den. Ja, gör det. Får vi bara en loadout så får vi fully loaded ghost och sen ska vi bara flyga in. Ja. Kolla, det verkar ju som att det är olotat här. Ja. Det var ett folk på... Eller ett lag som landade... Jag hoppar ut och kollar. Bara. I... vad heter det? Det är bara våran låda här. De landade lumpa tror jag, eller där borta. Jag springer tillbaka. Där är det folk här, var inne i quarry. Orange mark. Yes. Här har vi en buy också. Ja, jag har nog typ blivit färdigt min... Ja, vill ni köpa något? Köp clusters, eller? Jag har en precision, så jag hittar en lootbox. Köper två clusters. Ja, bra. Ja, jag har en precision. Ja, det var ju bra första matchen. Extra cash. Jävlar, vad snyggt. Ligger pengar här, vi måste dra. Ja, jag ska bara ner och ta min Ghost. Jag behöver sända gamings pengar också. Ja.
skynda dig. Vad ska jag köpa? Vad ska jag köpa? En kluster. Köp en kluster. Oh, gasen. Ja, det är lugnt. Så vi flyger nu. Ja, vi kommer väl bli ihjälskjutna här. Kör. Var fan ska vi ta vägen? Ska vi ta high ground här någonstans? En helikopter till. Pilar skulle man ha. Jävlar, han är låg. Ja. Oh, där jag hoppade. Fuck, jag tryckte fel knapp. Ja, det är lika bra. Vi ska neråt. Jag hoppar här också då. Vi tar det blå huset. Oh, ja. Här har det varit folk. Jag skulle ladda om. Hoppade istället. Ja, classic. Tjockisfingrar. Är det lotat här? Fan, ja, det har varit folk här i alla fall. Någon som behöver AR, jag har ju 120 i alla fall. Så har markerat fiende. Ja, jag har fullt med AR. Ja, jag har 90. Jag tog full i Lord of Ghost. Fan, skulle ha haft lite claymores. Jävla snygg parkering där man. Ja, exakt. Ska man ha spel, ska man spela efter placering. Så här är folk. Åh, jävlar. Bakom. Ja. Kom in och ta skydd. Vi kan inte rätta det lite. Jag ser dem. Inga där borta. De roterar höga. Roterar långt höga. Ja, där då. Det var en. Ja, det var en där. Men det var två. Tre, två eller tre. Här kommer han. Det är 24 enemies still out there. Kill them all. Allied cluster strike inbound. Åh, oh, jävlar. Min kluster satt bra där. Snyggt. Snyggt. En bakom trädet. Bak trädet. Han är blåad. Oj. Han är minus. Sorry. Hit man. Jag får ingen vinkel här. Jag bara får dåligt med skott med. Enemy UAV overhead. Jag lägger min precision på honom eller? Nej, spara. Spara, han måste ju röra på sig. Ja, han är utanför zon då. Nej. Ja. Jag är bara rädd för att vi har någon jävel i ryggen. Ja. Liverburn, sorry. Och jävla kan skott. Några skott. Vad ska du ha? AR. Ja, men ta några här. Tack. Det räcker så. Ja, se till om du behöver med. Jag har rätt mag också nu. Jag kör med karren än så länge. Vad roligt. Har du några sniperbuler så kan jag ta det. Tyvärr inte. Jag droppade allt innan. Ja, jag droppade allt. Ja. Spela ut detta. Jag är bara lite rädd att det är folk i husen bakom. Enemy UAV overhead. Vill du kunna ha så? Vi har ju Ghost allihop nu, eller? På under. Jag har Ghost, ja. Ja, jag med. De måste ju röra på sig nu i så fall. Satan vad alla är på en kåta med. Ja. Jag tycker det är lite kul. Det blir ett annorlunda spel. Ja, det blir. Inga döda får man göra det alla andra dagar, liksom. Gas is inbound. Marking you safe zone. Ska vi ta huset där, eller vad tycker ni? Ja, det skulle vi kunna göra. Kan vara lämpligt. Bensinstationen hoppar jag ner på. Ska vi lämna helikoptern, eller? Jag tar den här och flyger lite. Ja, vad fan är med olotat? Åh, jävlar. Luggen! Och Jonas Mycke Melli, tack som fan för likes. Från Quarry, eller? Ja. Oj. Ja, vi kommer upp i husen. Jag ska bara bort här och se. Oh shit. Jag fick inte igen. Fan, jag såg inte ens gasen. Ja, fan, jag tuggade lite gas för att ta lite AR här alltså. Två satchels. Åh gud. Jag har en. Här är olotat med. Jag har fan med fullt nu. Helvete vad mycket loot det var där. Ja, det var några stycken som dog. 10 000 på mig. Det var ett most wanted. Satchels har vi. Droppa alla extra plates.
Ja, ah, förbannat, det gjorde inte jag. Ja, skitsamma. Sorry. Jag har lite armor här. Ja, gissar jag på att ett lag sitter inne där borta på köpstället, på Jonshuset. Ja. Borde ju inte vara någon bakom oss, kan jag ju tycka. Folk borde ju dö folk nu alltså. För det är för få platser och... Hålla, ja. Ja. Så, ja. Men Curry är helt borta nu va? Ja, det är en litet hörn på Curry kvar. Ja, det är om det var någon under oss på det taket vi var på. Ja, de fightas in i Curry. Fan, ska vi gå upp på kullen där eller? Ja, vi kan vänta lite. Vi har ju cirkeln. Ja. Men vi ska gå upp där snart, ja. Vi ser ju inte så mycket här. Ah! Fuck. Tänkte jag skulle upp på taket. Går det här? Ja, det ska det gå. Hoppar ut på kanten precis. Ja, det gick åt helvete det. Ja, jag håller mig lite. Frågan är om folk är uppe på höjden här nu. Ja, det skulle ju kunna vara så. Ska ta ett litet kik. Oh. För helvete. Hoppas vi får zonen här. Oh. Oh. Upp på kullen, fort som fan. Ja, eller så chillar vi lite. Ja, jag tror... Där är folk där uppe. Där är folk. Jag är skadad. Ja. Uppe på kullen. En downad där. Och ta honom. Cluster. Oh, de klutsar med. Fick in i huset igen. Ja, jag fick en. Ta honom. Oh, de klustrar ju fan hit ju. Den är för fan på mig. Mm. Jävlar vad nära var jag då. Han är bakom. Har ni klustrar eller airstrike så bara lägg den. Ja. Lägg den airstrike. Lägg den i mitt smeten. Lägg den bakom där på grön. Ja, jag la den på kanten på kullen där. Nej, det var för nära oss. Rotera till V-högen här. Akta vänster, där nu nerifrån nu. Ska vi pusha upp lite, Malua? Fuck. Han sköt ner från höger någonstans. En downa yep. Där borta. Ska vi plita. Vi har ju folk vänster med. Så det är bara tre. Det är två... Åh! Oh. Använd nu stun så hela balletten. Oh shit! Jag backar lite. Ja, gör det. Gas is moving! Can't stay here, get to the safe zone! Åh, oh, han är där, på grön. På grön. En till. Åh, oh, fick jag med granaten. Stanna! Åh, oh, teamwide. Nykt! Fan, är de sista då? Åh, oh, cool! Nej, det är vänster, det är vänster, det är vänster. Snyggt. Så ja. Svårt ska det vara. Nu blir det vinstluggen, det vet du. Ja, det är bra spelat. Ja, det är samma. Då får vi ut till vinnarna. Åh, herregud. Känns bra. Fan, Dallas, din shotgun där i Gulag när jag stannade dig. Ja, jag, fy fan. Jag hörde inte, eller vad heter det, fan, så fan jag han var fått... stannad. Ja, han skrek jag Dallas. Nej, det hörde jag. Typ 100 damage, eller? Jag skrek där först i panik. Fan, vilket dålig grej. Men den vinst, jag minns. Nej. Undrar du fan? Ja, men typ. Hallå? Vad hände med dig då? Kom du trea underifrån då, eller Manda? Nej, vi kan fyra faktiskt. Ja. Aha! Vi får se. Ja, sånt är livet. Gegga allihopa, bra spelat. Ja, inte bra. 500 damage i alla fall. Ja, men du blev klippt här med den klustern, jävla fan ja. Alltså. Din lastbil fick mig. Din lastbil fick mig, jag fick ju två kills med lastbil. Ja. När jag sprängdes. Jävla Jocke.